Ja. Men vad gör de nu? Oj, oj. Stanna! Nio av tio unga svenska tjejer säger att de har fått en sämre självbild på grund av modeindustrin. Vi säger, det räcker nu. Vi är tre tjejer som alla har modellkarriärer bakom oss. Och i den här serien återvänder vi till branschen för att bli modeller på nytt för Kari Trå. Fast med fokus på att ha roligt och må bra istället för, ja, den andra skiten. Och på vägen vill vi säga fuck you till modeindustrins osunda ideal för alla svenska tjejer. Yep. Hej. Oj, tack skor. Ja, det behöver vi. Snälla. Tusen tack. Har du sagt att jag halkar på det här gräsmattan? Är det hur? Hur nice. Ja. Skönhetsidealet. Ja. Alltså det har ju varierat extremt mycket vad idealen är liksom i vår del av världen. Men just det generella är väl att det fortfarande är det vita, smala kroppen som syns mest. Man borde kunna bredda idealen så att det inte bara är så ska det se ut. De här måtten ska du ha. Vem säger det? Jag tycker de borde bredda så man kan vara hur man vill. Det är vi som är Stockholm Berserkers. Vi är en rugbyklubb som klassas som en inkluderande idrottsförening. Vad det innebär är att vi jobbar aktivt för att alla ska känna sig inkluderade när de kommer och tränar och spelar med oss. Oavsett etnicitet, sexuell bakgrund eller tidigare rugbyerfarenhet. Så att vi ska lära er lite rugby idag. Det kommer vara kul. Förhoppningsvis kommer ni ha lika kul som vi kommer ha. Kommer man tacklas mycket eller? Vi kommer tacklas en hel del, men vi kommer börja med lätta tacklingar och sen kommer vi arbeta oss upp. Någon som har brutit något på grund av tacklingarna? Är ni beredda? Ja, jag är avslagad. Okej. I'm ready. Maja, då kör vi. Ni kommer få tre stycken mentorer som har varit med ett tag, som kan sina grejer. Där är Isabel, där är Linnea och där är Veronica. Har ni frågor så vänder ni er direkt till dem. De är riktigt kunniga. Lägg dem av! Fan vad snyggt! Yes! Är ni beredda? Ja! Okej, är ni verkligen säkra på att ni är beredda? Ja! Vira! Berserker! Jo, det känns bra. Det är kul, men jag har ingen bollkontroll. Nej, det är inte så noga. Bra tacklat. Oj, hur är det? Bra försvar. Snyggt, bra. Rugby är en sport där det är väldigt viktigt att ha alla olika sorters kroppstyper. Okay. Det som vi ska göra nu är ett inkast. Och i inkast så gör man någonting som kallas att lyfta hopparen. Och då har man oftast en hoppare som Niklas här. Som är oftast lite längre och lite smalare. Sen så har man de här stora starka. Och de kommer lyfta Niklas när han hoppar för att få upp honom extra högt i luften medan inkastet kommer in. Absolut, verkligen. Du har tagit hand om mig jättebra. Jag känner mig som en i familjen. Då har vi lyckan. Ja, verkligen. För mig så är det bara den här lagkänslan. Att man, speciellt i rugby då, när man har ett gäng bröder och systrar, verkligen, man kommer väldigt tätt in på varandra.
alla är verkligen välkomna oavsett erfarenhet. Och vi har ju flera stycken som aldrig har idrottat uttaget. Det spelar ingen roll vart någonstans i världen jag är. Om jag säger att jag spelar rugby och träffat en annan rugbyspelare, så är det så här, omedelbart så blir man kompisar. Det blir liksom ett socialt sammanhang också. Att man får omedelbart ett gäng kompisar som förstår en, man går igenom saker tillsammans. Ja, men det känns verkligen som en familj. Här behöver man ha de här snabba, små, smidiga. Mm. Eller lite större, starkare. Ja, men typ att alla behövs.